Hej! Till en början så tänkte jag inte så mycket på min dörr. Den bara fanns där. Men med närmare eftertanke så är det faktiskt en slags portal till det privata. Där sker möten och avsked, oftast förknippade med mycket starka känslor. Med vår design så har vi hittat en koppling till känslorna. Dörrarna väcker minnen om sol och hav, kyla, värme, passion och trygghet. Välkommen på en resa genom våra drömmar som har blivit verklighet.